Mats Jingblad, jag hörde telefonen ringde tidigare först och främst där. Vad är det för ringsignal? Jag känner igen den. Ja, det är ju vår klassiska, just idag är jag stark, så det är lika roligt varje gång du ringer. Speciellt när man är på stadion eller någon annanstans där den liksom inte är riktigt lika populär. Så. Ja, här trivs alla med att höra den. Ja. Söndag och träning ett par dagar före match, 3 omgångar kvar. Hur är känslan för dig just nu? Jag tycker det känns bra, va? Det är ju alltid lite frågetecken på några killar och såna här i truppen, va? Men när man tittar på träningen och man ser liksom vilken energi och engagemang det finns, så känns det riktigt bra, va? Så att det ska ju avgöras nu i serien. Efter 27 omgångar så ska det avgöras i de 3 sista, så är det ju. Vad kan du göra, eller hela sportsliga ledningen egentligen runt omkring laget, vad kan ni tillföra så här på slutet? Att fortsätta jobba på det som vi har gjort. Att liksom, vi har ju ett tränarteam som sköter laget och matcher och matchplaner och utveckling av det. Och att inte vi börjar liksom hausa upp saker och ting, utan att vi står stabilt med fötterna på jorden. Och killarna vet om att det är mantrat som vi har jobbat efter, att vi vill utveckla spelet i första hand. Det gäller även de 3 sista matcherna. Va? Sen är det ju lite kanske, det ska ju avgöras igen, så att det blir lite mer betydelsefullt. Och det blir ju troligtvis 2 som går upp och en som får kvala utav de här 3 som ligger där nu, för det ska ju mycket till om Södra ska kunna blanda sig i detta, va? Så att jag tror att vi stöttar laget som vi har gjort innan i med och motgång och jobbar på efter de riktlinjer vi har haft, va? Vi ändrar ingenting och sånt här och krånglar till det nu bara för att det ska avgöras, utan killarna ska veta vad som gäller. Det är samma förutsättningar som tidigare. Du nämner kval här också. Har ni börjat titta på det schemat som gäller efter sista omgången? Eller är det ni tar tag i den 2 november om det skulle vara aktuellt? Nej, men alltså, tränare och sportsliga ledning är alltid förberedda på vad som komma skall. Sen, det är ju väldigt svårt att säga vilka som skulle, om vi skulle gå till kval, vilka vi skulle kunna få mötas. Alltså, det är lite onödigt att börja spekulera i det nu, men det finns ju några scenarier där och de jobbar ju. De vet vi om, va? Men först och främst så jobbar vi efter matchen mot Östersund på tisdag. Det är absolut det viktigaste för oss, och sen tar vi nästa match efter det. Så. Och hur är känslan för dig själv då? Är du nervös när du går ner här på träningen? Kommer du vara nervös på tisdag under matchen, eller har du lagt sånt där åt sidan? Nej, det är ju inte nervöst att gå ner på träningen. Det är ju bara glädje, men det är alltid lite mer nervöst när det blir match. Dags, det går inte att komma från. Man vill så gärna att det ska gå bra och allting, både i spelet och poängmässigt. Så, då blir det ju lite mer nerv. Det går inte att komma från, men killarna ser fantastiskt laddade ut och engagerade. Och det tycker jag är jätteviktigt, att de är engagerade. Och man ser dem prata taktik och saker och ting med varandra. Och det är högt tempo och uppdrivet på träningen, så att det känns bra. Och det är extremt många som står kvar efter träningen också och nöter frisparkar och inlägg och sådär. Ja, men det är det här engagemanget som jag pratar om, och det är jätteviktigt att vi har det, för att det är bara så vi kan bli ett bättre lag och utveckla vårt lag, att det är engagerade spelare som vill ta tag i saker och ting och vill jobba och vill utveckla sig själva. Oerhört viktigt. Om vi nu skulle ta oss upp i Allsvenskan, känner du att vi är redo? Ja, det får vi ju se. Det går ju aldrig liksom riktigt att säga. Sen har vi ju en hel lång vintersäsong som vi ska jobba på. Och det är lite, kan alltid bli lite ändringar i truppen ut och in, och som det alltid blir under försäsongen. Va? Så att, jag tycker ändå att laget står på en helt annan nivå idag än vad vi gjorde i till exempel mars-april i våras. Va? Så att... jag tycker det ser ganska bra ut, utan att gå några händelser i förväg. Mm. Ja, då tar vi en match i taget som heter, och så börjar vi på tisdag mot Östersund. Absolut, det ska vi göra.